Ja, då är det dags för en liten walk and talk på svenska. Går här Bekhagen som byggdes på 30-talet. Och det var olika byggmästare för varje sånt här punkthus. Det är en intressant utveckling om man tänker på hur det är idag. Stora byggbolag tävlar om konkurrerar om att bygga billigast och fuskas mest. Sannolikt inte lika mycket fusk på den här tiden vad gäller det. Men å andra sidan var det en annan utveckling. Inom andra områden på 30-talet var det sannolikt inte så lätt att vara svart i Sverige till exempel. Ja, det har ju varit en resa här. Och är mycket fundering. Den här nya världsbilden med att vi har en flera biljoner kilometer stor plattform som vi bor på. Vi bor på den övre platån. Gillar jag. Och allting är elektromagnetism. Vibrationer. Och då måste vi anpassa oss till det. Det var en Linus som ringde mig. Hade ett bra samtal. Vegan, det funkar ju inte. Egentligen, eftersom man måste ju försöka honung, som ju är fruktsamhet för blommor och bin. Det är ologiskt om man inte försöka käka honung i det här. Då får vi ju inga växter och djur, vi får inga växter och frukter om inte det pollineras. Så veganbegreppet måste man ju byta ut, och det måste ju handla med nytt bygg på något sätt. Titta på något bättre. Ja. Titta på något bättre. Energi. Födan. Klimat. Ja, men det måste man hitta på någonting. Allting handlar ju om energier. Skaffa energier. Ligga på bra energier helt enkelt. I relationer med varandra. Med eller utan telepati. Sex handlar ju också om utbyte av energi i en högre nivå med den man naturligtvis älskar. Det handlar inte om annat. Ja, herregud, alla pedofilvarningar och alla, det är så sjukt. Det har blivit. Isen är jättefin här nu. Jag var riktigt risig för några dagar sedan. Men nu har det blivit milt. Och sen så har det frusit på sig. Nu är det nog kanon för dem som är skridskofantaster. Just. Och just det här att man delar på en Santos Bonacci, så att säga, har den astrologiska kompetensen och zodiaken och den här Martin, hans efternamn här, Creedy. Ja, i alla fall, han hade ju en otrolig förmåga att tänka tredimensionellt och bygga det här alltet utifrån Bonaccis zodiac och religioners världsbilder och bibel och diverse. Och sen så kommer det ytterligare en 3D-konstnär och gör en sån
fantastisk film. Utifrån de här två. Ja, är det så, så det måste göras. Skjutas till olika kompetenser. Om man kallar att det är synkronisering eller inte, det vet jag inte. Men det är så vi måste hjälpas åt att bygga saker. Och det är så jag tänker också kring helhetsprofilen. Den här appen som jag tycker borde ligga i tiden. Så att varje människa kan välja en högre frekvens. Och man kan till och med mäta det genom det här verktyget som då blir en regnbågsfärgad. Det måste ju vara det optimala att bygga. Vilka jag har, det vet jag inte. Jag tänker bara så. Det måste ju vara precis så som de gjorde med bygget kring det stora världsalltet, så måste det göras också med helhetsprofilsfrågor med app och överskådlighet, användbarhet, filmer kopplade, länkar med olika kompetenser. Människor som vill detta. Jag är ju kanske inte den som, eller kanske jag är inte den som kan många av de här delarna. Definitivt inte. Det gäller att det är smakfullt. Det gäller att det är positivt, oerhört viktigt, men samtidigt ger svar så att man inte ljuger för människor. Det man har gjort är alldeles för lätt. Det är inte relativt vad man är. Det är inte relativt hur man får till sig denna energi som denna planet ger. Utan det är bara så. Vi är en del utav ett kretslopp. Punkt. Och fixar man det inte, då blir man kvar. Annars kommer man vidare till nästa nivå. Och det är lite det som är frågan, vad man vill. Och då kan man ju... Oj, här har jag fått fan. Då kan man ju välja då. Men nu, som det är nu, så är vi alla lurade. Infalls föreställning om vad verkligheten är. Vi bor på ett runt klot som snurrar. Och ingenting spelar någon roll vad vi gör. Och religionerna har lurat oss. Politiken har lurat oss. Bankerna har lurat oss, definitivt. Mainstream-media återigen, de är en del av alltihop. Det är helt sjukt. Skolan. Det är en skola. Back to nature. Anastasia byar, ekobyarna. Och är något längst. Det är från öster det kommer. En något ljus. Och det är ju det som är ljuset. Sasha Stone är med på det här. Ingen aning. Jag vet inte ens om mina mejl kom fram. Som sagt var. Jag skickade till Michael Tellingen. Fick jag också svar. Och så tittade jag häromdagen. Om jag hade... Vad jag hade skickat för mejl. Jag tänkte jag kunde kopiera det om det var bra. Nej, det fanns det inte kvar. Så det hände mycket konstiga grejer alltså. Jag är lite sugen ut och trampa här. Slår väl ihjäl mig. Det är så stilla med is här på något sätt. Det blir sån skön stillhet.
Ja, nej, vi får se om det är några som tror på det här nu då. Och om det blir någonting i... Om jag kommer iväg till Bästvästen. I norra Vättern. Ja, vet jag. Gott nytt år. Naturligtvis är det kopplat till naturen, det är inte så konstigt. Det är helt logiskt att vi måste ha fyra naturens växlingar. Och har gjort det alla tiden. Det är bara midsommar vi har kommit. Och att det har med fertilitet att göra är inte så svårt att räkna ut heller. Fast det vill inte folk erkänna att det har en annan. Det är ju folk. Vi har ju bilsäkert. Vi jävla skruvade i våran sexualitet så att... Mera tankar. Ja. Hur kommer man igenom förnamenten med de här magnetfälten i en fråga? Kanske man kan i en annan dimension. Eftersom dessa andra varelser som har flygande farkoster kan det, så måste det ju ha med vibrationer att göra också. Sensortekniken eller vad det nu heter. Det finns ju inget annat egentligen. Det här med månen och att man inte sover, vad har det med vibrationer jag också? Jag har märkt det några gånger i denna resa som jag inte har märkt förut. Jag har inte märkt av månen. Jag har skaffat en app som visar hur månen ser ut. Här är lite utmanas. Var är alla barn? Så att säga i skog och mark. Vad gör våra unga människor i Sverige? De sitter inne och trycker på knappar. Ja, det är sorgligt. Sorgligt. Oj. Men som sagt, så sover man inte så kan man meditera och det är alltid bra. Jag körde lite andning där i klockan 3 någonting tror jag. Blev lite Wim Hof andningsmeditation. Jag känner mig inte så trött.
Ja, det har varit en hel del intressanta indigos i min film i alla fall. Det är bra att alla filmer är sparade. Men jag tror inte alla bilagor då blir sparade på samma server. Jäklar alltså. Undrar vad jag var i så tidigare husen sagt, men jag har ingen aning. Jag har ingen sån kontakt bakåt långt så. Och heller ingen kontakt med någon röst som pratar. Som en del andra. Utan mina kontakter har ju som sagt varit direkt och via tekniken. Sannolikt dessa lemurier hela tiden. Som jag kallar dem. Härstammar ju därifrån. De är ju inte nu. Utan det är ju frågan. Jag tror ju att många av dem har flyttat till den här platån. Så att säga spritt ut sig i Sverige för att kunna göra det här. Några är de fria. Man jobbar där i den gruppen. Några är Nya Tider, tidningen. Några jobbar med nätet i Sverige, gör filmer. Som är kopplade till mig, men också väldigt mycket annat och andra i andra länder. Givetvis likadant. Anonymous är de, tror jag. Men sen jobbar de med andra indigo som har samma gener, likadana gener. Som de kan telepatiskt överföra vissa saker till. Som gör att de gör sina genombrott, skulle jag vilja säga. Så tror jag att det är. Som jag har gjort vissa genombrott i mina projekt. Men som sagt var, jag kan inte veta det. Teori. Det känns ganska läckert att bara gå runt och fundera kring teorier istället för att vara fast slutsam om att jag vet. När man inte vet. Desto mer jag har lärt mig det här, desto mindre säker blir jag över hur saker och ting förhåller sig överhuvudtaget. Och vad som är möjligt. Det är helt klart. Det är så det blir. Försökte få mamma att se den här 3D-äggfilmen, men nej, hon tyckte det var lite för svårt. Det är lite för modernt också. Det begrepp som jag förstår. Det skulle också vara bra om det var någon svensk som kunde göra en liknande. Det är många intressanta grupper som jag spontant känner i det här projektet som skulle behövas på en plattform återigen. För att det här systemet kommer inte att tillåta sammanslutningar i de sociala nätverken som vi har återigen. Och nu måste till ett slutet system, en plattform där man kommunicerar mellan alltså inom intresseområden som man brinner för och på olika sätt som man slipper snabbt kanske skit där man blir registrerad återigen servrar och som använder artificiell intelligens. Jag tror att det är där man måste börja.
finns mycket kul man kan göra. För lära sig skriva och kul. Man vill ju veta. En annan del av det här, tillhör vad ska man säga, universitet eller universitetsområdet Lappis, studentbostäder i hela världen som är här faktiskt. Man går och handlar i den här lilla affären så är det extremt olika språk. Jag tror att det räcker så. Jag har pratat om det. Hej då.